Jag jobbar på Frälsningsarmén i Borås och jag vill berätta om min väg till Gud. Jag har aldrig haft en tro på Gud innan och min start i livet blev inte så bra. Jag föddes i Göteborg 1961 av en mamma som inte ville ha mig. Jag var ganska oönskad och under uppväxten så utsatte hon mig för ganska mycket psykisk misshandel, kränkningar och tillfoga mycket skador i mitt inre och min själ. Och min fosterfar som jag också växte upp hos, han misshandlade mig varje dag fysiskt. När jag flyttade hemifrån när jag var 15 år så hade jag liksom ingen tro på någonting. Jag trodde inte ens på mig själv. Jag hade med mig det här beteendet och det som min mamma hade sagt till mig, att jag var, ingen skulle älska mig någonsin, och jag hade ett väldigt stort bekräftelsebehov. Så det blev ett ganska destruktivt jag levde från 15 års ålder och uppåt. Träffade olika män som misshandlade mig både fysiskt och psykiskt och tappade ju mer tron på mig själv. På 80-talet träffade jag en man jag fick två barn tillsammans med. Och han var en snäll man, men det funkar inte riktigt för mig, för jag var inte riktigt van vid sånt beteende. Så det slutade med skilsmässa efter 8 år. Och jag fortsätter min spiral neråt med ett destruktivt leverne. Med stort bekräftelsebehov. Var ute mycket. Trodde inte så mycket på mig själv. Och mitt i den här röran med alla sår från min barndom så träffade jag den här mannen då som var psykopat. Likadant som min mamma, fast han var lite farligare för det förekom droger i detta. Och det blev jag också utsatt för mycket psykisk misshandel, övergrepp i 8 års tid. Och hade svårt att hitta mig själv i det här och hade ingen tro alls på Gud. Hur kan det finnas en god Gud, tänkte jag i detta, liksom när jag som barn kanske bad till någonting och att min mamma skulle vara snäll dagen efter, liksom, och det blev aldrig så. Hur ska jag då kunna tro på en god Gud? Under tiden jag var tillsammans med den här mannen i det här destruktiva förhållandet, det förekom droger, jag också använde droger, så var mitt mående så dåligt, så då var jag mycket inne i psykiatrivården och med depressioner, självmordsförsök. Jag visste inte riktigt vad jag skulle ta vägen. Mycket skuld och skam kände jag. Och då hamnade jag på ett café här i Borås som Frälsningsarmén bedrev. Och på det här kaféet så bad man mycket och lovsjung Herren mycket. Och det tänkte jag, det kan de ha för sig själva, för det trodde jag absolut inte på. Men åren gick och jag tror det var kanske 5-6 år jag hade varit där, så kände jag liksom att trycket var så starkt inuti mig att jag måste liksom öppna upp. För jag blev fri från den här mannen 2009 och då var trycket så stort inom mig. Jag hade mycket skam och skuld att jag måste få berätta över det jag skämdes mest för, och det var att jag hade använt droger. Och då var det människor på det här kaféet, kristna människor som ville be för mig. Och jag kände att det rörde till ganska mycket inuti mig. Och det hände någonting, jag vet inte riktigt vad som hände. Jag fick ingen sån här halleluja moment. Men jag kände att ju mer jag berättade, öppnade upp och berättade sanningen, la korten på bordet, desto mer friare kände jag mig. Och jag började känna att det började växa en tro i mig. Där jag hittade en tro på Gud. Och kunde tillbe honom. Och
Och förstå att han har ju varit med mig hela livet fast inte jag har förstått det. Jag kan förstå det idag att han har varit med mig hela livet. I mitt hjärta kan jag känna det. Fast jag kanske inte förstår det själv att han bär mig genom svårigheter. Det gör han. Så jag har en tro på Gud idag. Och det jag arbetar med idag här på Frälsningsarmén, där jag har kontakt med hjälpsökande kvinnor, och jag vill gärna dela med mig om vad Gud kan göra i en människas liv. Om du öppnar upp och håller dig till sanningen. För sanningen ska göra dig fri, säger Jesus i sin bergspredikan. Och jag kan känna stor tacksamhet idag, ändå över mitt liv, att det blev som det blev. För annars hade inte jag varit här idag. Jag är tacksam för mina kristna vänner. Jag har fått en ny familj. Nya vänner med stora hjärtan. Där jag kan få vara den jag är. Och jag har växt i tron och upplever en väldigt stor frid i mitt liv idag. Det gör jag. Och det är sånt jag vill förmedla till alla andra. Liksom vad Gud kan göra i ditt liv. Utan honom hade jag inte suttit här idag. Utan honom hade jag inte kunnat klara de svårigheterna jag går igenom idag. Då jag ändå kan känna stor trygghet i att han bär mig. Fast jag ibland inte kan se det i mina svårigheter idag. Men han finns här. Han finns där. Och han bär dig. Hela livet. Jag tänker så också att när man går igenom svårigheter, sorg, vad det än är, så tror jag att jag kan vända mig till Herren. Jag kan få vara arg på honom, jag kan vara besviken på honom. Han klarar detta ändå, och ändå så kan jag känna att jag är trygg i hans famn. Det finns stunder i den här perioden som jag har min tro har vuxit att ibland har jag inte orkat ha relation med honom. Men han, jag känner så starkt i mitt hjärta att han bär mig i mina svårigheter. Jag kan komma till honom när jag vill, hur jag vill. Och då, som den jag är. Det var vad jag vill säga. Dra.